Finner han som främst av ett lån hjärtligt lucka vi Stebba-cyklen. Det är våra stora favoriter till den Stebba-finalen. Hur överskattar det? Nu är det 54 spelare, ja, Stebba-finalen. Och vi är sån stor favoriter på punktdist är öliga tungt. Men det har vi ästen varit alla landskapsmatcherna och vi tar leva upp till det. Men som sagt, har du tappat det där så är allt varit långa nytta. Och det har vi klarat att leverera att det är visar en öliga styrka. 5 mål är Ramon och Dustin är lever. Hej, du vantar Mara KF? Jag vet inte, alltså tar är öliga gott lig. Vi ska släppa att köra slutspel i högt tempo, täcka aggressivt ut av Vättlån. Och hvis vi missar hötte och börja att spela fixt och så fiskar alla bollarna och ta blev det här farligt. Men hvis vi släpper stora testen så har vi det vitat. Allt bänder då att det skulle spela mot KF och i finalen om förra matchen heter. Hur området är det att få en sluka final mot just KF Arent Hardesnar? Ta vet inte, alltså vi kunde som så inte bruka det till några bit nu. Vi tar några disträtter och allt kan hända. Så börjar vi att täpa så kan det gå helt galet, men i löten så ser det inte gott ut för det här. Finner han tack för det. Så tack.